Nej, okej. Okay. Oh, där inne har vi en docka. Men, jag klickade på fel knapp, jag ska ducka. Ja, det är den, jag fattar inte. Och där är hon. Hon var precis där. Ska bara kolla snabbt, för du börjar lagga lite, jag vet inte varför. Nej. Du laggar inte spelet, men du laggade Skype. Aj, jag men flytta på det. Du skrämmer inte mig så lätt. Har du ficklampa? Nej. Inte, det har jag. Jag vet inte ens, jag har ju ingenting. Jag är. Jag har ingenting, jag är jävla snåljävel. Det är ljudet med. Det kröp någonting med. Ja, där! Va? Det kröp på golvet när du tittar upp typ. Mm. Det är en till sån där... Ja, hämta den då. Eller så. Vad är det den gör? Jag har aldrig fattat det riktigt. Rank up. Det har inte jag fått på... någon gång. Då. Vad sa du? Jag vill säga det, kommer väl... Ja, just det, han. Lite elektricitet då. Nu så. Jag hittade en kropp. Men jag fattar inte vad de där är för något. Jag vet inte om du ser dem, det är såna här röda munnar typ ibland. Munnar? Ja, det är på min fire! Det är nere eller? Ja, jag ser inga munnar. Ja, det är typ röda munnar ser ut som. Jag fattar inte varför de kan skjuta igenom sånt staket och sånt, ja. Det kan inte jag. Ja, inte jag heller. Nej! Det är trappan låg där man. Tycker jag alltid går fel. När jag ska... Jag vet nog hur jag bevarar så att jag är en soldat längre. Ja, in här var det. Det finns gubbar som jag ser typ lik. Och de har typ en röd mun. Och går jag på dem så fylls min sån där energigrej upp så slipper jag byta gubbe. Energi. Ja, det är typ någon jag har en typ en bar. Går den ner till så är jag inte med, är jag ingen människa längre. Då blir jag en sån här udda konstig typ. Vad det? Ja, det är den konstiga... Ah, fuck! Nej! Min sån försvann. Det var en granat bakom mig. Ah, jag vet. Vad är det? Vadå? Det kommer typ... Jag vet inte. Det är svårt att förklara. Rört stråle eller? Nej. Typ i skärmen kommer det typ massa... Typ när man har lågt med liv kommer det massa... Sådana här slingor typ. Men vad? Jag dog eller någonting? Nej, det är... Vad jag för mig att spela det här spelet? Ja, men jag spelade inte långt. Jag spelade bara för att jag för mig att du spelade länge. Jag för mig att du sa det. Det hade kommit ut sen in och i... Just det.
eget vatten. Det är typ snart man får komma ut. Ja. Du räddade mig. Ja. Eller något gjorde det eller? Det var ju din gubbe. Ja, jag vet inte ens hur min gubbe ser ut. Jag såg dig innan man... Han är kulan i fan. Tror jag eller? You will fear me as you once did. Han lät som en elak person. Favorite son. You still don't remember. Måste man... Alltså. Loading. Get up. They're coming. They're coming. Det är roligt att de använder mig, man ska inte kolla. Eller, nej, nej. Jag hade händerna bara, så jag tänkte. Att du var jag och jag var du? Ja. Det hade jag tackat gud för nästan. Vad heter det? De använder typ mammaskans köttbullar eller någonting. Det är något pappa verkligen älskar. Amerikanska. Nej, mammaskans. Aha. Vi ska hålla ner här. Och kropp då. Jaha, sån. Kan man inte springa lite snabbare? Nej. Man har alltid en kniv på sig. Har inte jag. Medan man tappar allt annat. Jo, det är så jävla... Ja, där är jag. Vad händer nu? Det var bara en sån där jävla grej. Men vadå? Nej, sån här hägring tänkte jag säga. Men sån här psykisk grej du vet som alltid kommer fram. När typ jag Alma ser typ kommer. Inte, för du går framför och jag ser typ ingenting. Pistol. Ja just det får man. Får inte jag. Åh, oh, är det nu detta är? Åh, oh, man kan springa. Ja, är det någonting här? Jag vet inte. Ja. Wow! Ja, men det är... Med, 3-1. Vad händer med dig? Ja, men det blir typ... Det kan bli sån här... cutscene, så... Typ teleporteras jag dit. Automatiskt. Typ. Snacka om slack. Ja, men vad som hänt ifall du hade gått in? Nej, du dör ju inte, du. Nej, jag vet, men... Om du hade gått in... Hon är gravid. Det ser så ful ut. Jo. Hon hade ju lite sex med en 9-2an ju. Så jävla rad. Hon kommer börja... Börja höga bak. Okay. Det var något jag inte förväntade mig. Jaha, jag har full ammo. Då resten. Så är generösa människor har aldrig varit förut. Däremot var de ju döda alltså. De har inte så mycket att säga emot. Men... Kommer du? Eller vart går du? Jag går bakom dig. Gör du då? Jaha. Vi ska andra hållet. Det är väl lite igång. Ja. Twisting in the web. Ja, just det, nu är vi typ ute med. För tillfället. Command, Hotel 26 actual requesting caster and mech support. Ja, vi ska inte döva en mus. Eller råtta. Kanske det. Ja. Wow! Vad eld. Jo. Men... Fan, ska det här spelet vara läskigt? Det är som ett vanligt jävla skjutarspel egentligen. Ja.